På Canvas översikt representeras varje kurs av ett kurskort och kurskortet kan ha en färg, vilket är ett personligt val, eller en bild, vilket är ett val som ställs in för kursen. Och du som är lärare är behörig att ställa in en bild för kursen. Och tänk då på att den bilden kommer att visas både för studenter och alla lärare i kursen. För att välja bilden så klickar du på kursen. Och så går du till inställningar. Och här klickar du på välj bild. Det går att söka en bild i bilddatabasen Flickr. Men jag har blivit lite besviken på vad jag hittar där så jag väljer istället att ladda upp en bild från min dator. Och sen går jag allra längst ner på sidan och uppdaterar kursdetaljerna. Och om jag nu tittar på översikten så har den här kursen fått den bilden. När du laddar upp en bild kan det hända att bilden får en färgöverlagring. Och det är faktiskt också ett personligt val som finns här uppe. Och där har jag tagit bort bocken för färgöverlagring. Jag sa ju att jag oftast blir lite besviken när jag söker i kopplingen till Flickr. Ett ställe där jag aldrig blir besviken, det är gratisbildtjänsten Pixabay. Här finns det massor av väldigt bra bilder och det är helt enkelt bara att söka på det man vill hitta så kommer du att hitta massor av bra bilder. Och om du vill ladda hem en bild från Pixabay för att använda till ett kurskort så kan det vara bra att veta att den allra minsta storleken på de här bilderna räcker alldeles utmärkt till för kurskorten på Canvas.